Hej på er och välkommen till en ny video av Fjäderchef-instruktioner. Idag ska vi gemensamt rita en sån kawaii-pumpa till Halloween. Vad som behövs visar jag strax. Ja, det som behövs alltså är en vit pappersark som inte behöver vara så himla stor, en blyertspenna, bäst med suddgummi, en orange tuschpenna, grön och rosa och svart. Och man kan även använda färgpennor såklart. Först av allt ska jag rita en liten böj. Som ett leende. Så. Och här ritar vi en tillböj bredvid. Vänster och höger. Nu en liten böj uppåt. Så det här är alltså grundformen av pumpan. Men man har ju alltid eller ofta här en grön skälk här uppe och den ska vi rita också. Så, sen är en pumpa inte just jämnt utan räfflad. Och nu behövs såklart fortfarande ett ansikte. Och typiskt för kawaii har den stora ögon. Och sen små kinderna. Och såklart även en söt mun. Så, nu är kawaii-pumpan färdigritad men såklart behöver den färgläggas nu. Och jag börjar nu helt enkelt med de svarta ögon. Och viktigt är nu att man suddar bort strecken här. Eftersom jag ska rita med rosa. Annars syns de igenom färgen. Så, nu har jag använt två olika orange färger. Och jag trodde att den ena skulle vara lite mörkare. Man ser nästan ingen skillnad. Men man kan ju använda till exempel istället för den ena orange färgen använda en ljusbrun färg. Så att man ser helt enkelt de här räfflar lite bättre. Så, nu ska jag rita konturerna med en svart tuschpenna.
Ja, det här är alltså min färdiga kawaii Halloween-pumpa. Och man kan såklart rita den i andra färger eller med en annan mun som är öppen. Eller även imitera lite att man har täljat den. Det är upp till er helt enkelt. Ge mig gärna en tumme upp. Lämna några kommentarer och glöm såklart inte att prenumerera på vår kanal. Så ses vi nästa gång igen. Hej då!